Jag tycker det är lite tin cap över den här uppvärmningen. Ja, det känns lite så, eller? Ja, det är fan hard, det är hardcore. Ja. Istället för att stå borta där med boysen. Liksom. Vi tror ju på Be The Brand, va? Ja. Jag hörde någon igår som ville ha sina ranchbollar. Varför blöta ranchbollar och tog ranchen liksom? Nej, hallå. Ja. Det här funkar ju. Ja. Lite fundering från idag, då? Ja. Hur funkade det för idag? Funkade det bra igår med den pre-shot-rutinen vi hade? Ja, sen är det blött. Samma anda som vi hade då? Samma anda. Ja. Samma, det är avstånden vi behöver bestämma oss, men om du säger vad gör vi, slår bollen? Slår jag bollen så långt? Ja. Titta vilken lyx. Snygga vi är. Ja, det är som att vi vet vad vi gör. Det är som att vi har gjort. Bäst klädd på CT. Ja. Är det prisvärd då? Vi försöker vinna de tävlingar vi kan vinna. Ja. Det vi har helt i vår kontroll. Det är en sån. Det här är ändå bara outfit för första nio. Ja, och jag du ska se vad jag har i bagen. Annars tjejen, hade du inte haft Thor bagen. Liksom. Tjejen stod där uppe efter vid tian. Och helt ja, annat alla ombyten. Känns det nog, va? Det har vi det. Det har vi det. Nu är det, nu är det skön känsla. Jag ska bara hitta min caddy, så jag inte tar bort klubborna. Sen är det, den är god här. Kul! Min vattenflaska. Vi är så på att vi missar förseningen. Så det är en 10 minuter försenad. Men det var ju massa försenat innan. Ja, nu är det 10 minuter till. Jaha. Jag frågade om jag fick gå emellan, men det gick inte. Okej, om man släpper. Ja. Det brukar det vara hemma. Ja. Att tre bollar har ingen rätt, säger de ju. Eller en bollar menar jag. Kör väl bara under kroppen nu där. Dagens tema är Ken Ring. Ken Ring kind of a day. Ja men alltså bara under kropp. Du menar så ja? Nej, bara över kropp. Det är jag, Steve Williams. Ut med hamburgerköttet liksom. Det tycker jag att det är så lämpligt. Nej, det förstår jag. Jag ska fråga om hur många slag fick det, inte om det fick. Man ska ha kul också. Man ska ha kul också. Man ska ha kul också. Så du har inte tagit av dig? Nej, du tog inte av dig tröjan under. Skönt. Fick vi också ett game. Där kan vi räkna hem detta. Det är nu det kommer det här. Vilket GM är det då? GM nummer 27? Yes. Nej. Hej, hur är du? Mike. Daniel? Ja. Den riktningen. Vad du på vad du vill göra? Nej, man skickar ut en barton. Ja, det kan jag. Är det någon som ställer den mot skogen? Och så skjuter upp Per, vad hände det? Per sa att vi skulle hooka den över träden. För att det skulle vara bättre content. Så gjorde vi det. Mitt fel. Blandat in mig? Nej. Jo, det är därför jag har anställt dig för idag. Ja. Här har vi tränat i två dygn för bortförklaring. Men annars känns det inte aktuellt. Jag tror att vi slutar på nio. Vad gör han? Nej, men han kör järn nio, sätter putter. Har du sett? Har vi räknat antalet klubbor? Ja. Vadå, finns det begränsningar? Begränsningar? Inte för dig och mig. Kan bli spann. Indoor golf challenge. This is game number 10. Tee time should have been 9:20. We're running a bit late. First to play is Daniel Brown representing England and Romanby Golf Club. Have a good day. On tee. From Sweden, representing Sand Golf Club, Max Persson.
höra tanken? Ja, jättegärna. Jag står här med bollen och tänker, det här känns inte bra. Nej. Men är det något ställe jag ska missa på så är det här. Det är lika bra att jag slår och ser vad som händer. Ja, det är... Nu börjar nerverna släppa lite grann. Bra par på första ändå. Man är fortfarande lite så. Ja, jag förstår. Ja, nej, det är jäkla kul. Det är riktiga nu. Allihopa här, de är ju liksom... De är atleter liksom. Ja, det här är riktigt duktigt. Det är seriöst. Ja, det är helt galet hur duktiga golfarna är. Ja. De vi spelar mot. Med. Vad vill du säga? Stämningen blir ju alltid något helt annat. Ja. Att tävlingsgolf är inte så trevligt som många tror. Nej. Om man inte har med sådana här. Nej. Allt är bara tyst. Och så ja. Antingen blir de sura eller så är de glada om de skårar bra. 5 timmar dålig stämning. Ungefär. Jag vet exakt. Det är som hemma i Jämtland. 5 timmar i Jämtland. Jag kompis med en finsk kille, han brukar säga, nu är det finsk stämning. Jag bara, ja, men nu är det tyst. Pippi på förra. Ja, det var bra. Det var 2 bra puttar nu, det känns viktigt. Jag har hört från insidern här att det är putten heter jag helt. För kort vänster om flaggan, ingen bra idé. Nej. Jag tänkte att jag slår en hög fade som bara dör i pinnen. Det är ett så bra avslag, jag vet inte om det är avslag. Oh, vad den tog emot där uppe. Så bra på det här, Per. Ja, det var grym det där. Hur går det? Vi är utan tvekan de som har absolut roligast på den här golfbanan idag. Det är inte ett snack. Så jag vill missa fyrpen sista gången. Det var jävla bra var det. Om inte lite till. Lite mer höger? Ja, för du har ju ja. Det här. För du har allt det här bakom. Ja. Högerkant, vänster kan inte bunka. Den kommer ju gå vänster. Ja, det kommer. Så det är det minsta problemet. Ja, men plus du föder in till där ju. Mm. Så du har ingenting. Den lurar en sådär. Så bakom den kanten så är det bara mer green. Det är säkert 2 meter brett ju. Så där, det mörka blir ljus i den munken. Ja. Ja, hade jag väl haft det. Vad tycker du? Det mörka blir ljust. Ja, jag köper det rakt. Det blir dag. Poetri. Poetri. Ja. Och så är vackra också, det är lättare. Ja, den ville vi ha i alla fall. Åh, oh, kolla händerna. Oj. Fullt upp. Bra Pippi. Tack så mycket. Första för dagen. Så nu går tåget. Det är så. Choo choo. Yes, yeah.
Grön flagg, fan vad grön flagg, det måste vara bra tänker jag. Det var så mycket bättre röd flagg. Ja, jag tänker det. Lycka till er. Tack så hemskt mycket. Vi krigar på. Ni börjar känna mig väldigt bekväm med detta. Då är det mycket lättare att spela golf. Så du anmäler till nästa också? Ja, det är klart. Jag känner att det är nu du håller på att lyfta. Det är bara en fråga om hur lång tid det är till topp 20 i världen. Det handlar inte om spelare. Exakt. Sen kör du bara stor slicen. Jag tänkte, jag har inte lagit en fade på flera år, nu är det dags. Ja, ja, ja. Fan. När någon måste prova nya saker så är det här. Att alla minns en fade. Alltså. Det är så alla andra gör på tävling. Det här har jag aldrig gjort förut. Nej. Nej. Jag tycker du ska gå på känn bara. Jag tänkte slå i vilken, oavsett om det är dubbelbogen eller börning, jag slår i på sista nu så kan vi köra den. Ja. Vad han sa? What are you gonna say now? Ja. Max till 3. Jag försöker bara samla pluspoäng. We didn't fuck it up. Poängbogen. Ja, jag tänkte räkna poängen då, ja. Poängbogen vann alltihopa. Bra spel, det här. Tack så hemskt mycket. Då ska vi vara klart. Ja.